Tjenare, det är Fat Carl här, er premiumköttleverantör online. Vi är bäst på Wagyu i Sverige och ska man vara bäst på Wagyu behöver man skandinavisk Wagyu. Så vi har precis nu slaktat 3 stycken av våra egna djur, finns på lagret. Vi har speciellt valt ut lite innerlår, vet ni varför? För vi kör tartarveckor. Tartar, eller råbiff som vi också kallar det, kräver ju sitt speciella kött. Kan det bli mer speciellt än skandinavisk Wagyu med sin fantastiska marmorering, goda smak, innerlår. Lagret är fyllt. Testa att göra tartar. Vi backar upp det med recept på vår hemsida och köttet finns ju. Sen är det er fantasi om ni vill halstra det eller inte. Skandinavisk Wagyu och tartar, blir det bättre än så? Nej, det blir det inte. Så, in och köp, kolla in våra produkter så ses vi. Ha det bäst. Hej!